Mitt liv är det som saknas. Musik, böcker och filmer. Lever mitt liv genom, under och i. Bara inte nu. Fråga inget om mig. Mitt liv är det som saknas. Hej, jag heter Nitran. Nu ska jag läsa min dikt och den heter Från Skönläs Geligatte Plats till Kall och varm, svart och vit, vacker och hemskt. Allt detta skapar den, det stora och det små, det flygande och det springande, det levande och det icke-levande. Allt detta skapar den. Jag är glad, jag är ledsen, tack vare den kan jag få all. Mjölken jag får, kärleken du får, tack vare all växer vi upp. Bitter, stark, salt, sur, söt, medan tiden går, mogna är vi, kärleksfulla är vi. Och när den sista dagen kommer, för sista gången ser du på den, lyssnar på den, känner doften från den, jag har inget att undra, du ler.